Jonas Edefors, nummer 17, back. Den här dalmasen från Mora, han har faktiskt NHL-meriter. Ja, eller han har i alla fall tränat med både Niklas Lidström och Tommy Salo. Det var visserligen ett tag sedan nu, men då tycks det som att Jonas Edefors han snappade upp ett och annat. Han gick hockeygymnasiet i Västerås men hade otur med både skador och sjukdomar och flyttade snart hem till Dalarna igen. I lumpen var 27-åringen skyttegruppchef och man kan väl i alla fall säga att skyttet har suttit kvar sedan dess. Jonas tog själv kontakt med HC 99 när han planerade en IT-utbildning på Lansen. Idag jobbar han som dataprogramtestare på Monitor. På fritiden kör han gärna en luring i ett pokerparti med polarna. Och vi är säkra på att han är lika framgångsrik med sina dragningar där. Andreas Svensson, nummer 26, forward. Andreas Svensson är inne på sin femte säsong i HC. Och han har fortfarande alla tänder kvar. Vilket inom parentes är mer än vad man kan säga om hans morbror och lagledare Fredrik Hellberg. Det var förresten Fredrik som en gång inspirerade den här 22-åringen att satsa på hockeyn. Och med tanke på Andreas förra säsong då han skottade in 12 mål i serien så tackar vi ödmjukast för det. Andreas och Andreas förresten, visste ni att han egentligen brukar kallas för Kongo? Var det smeknamnet kommer ifrån, ja det vet han inte riktigt själv. Men Kung Sune tycker att det är väldigt passande och använder det flitigt. Och det kan ni i publiken också göra då och då. Kongo älskar nämligen när det är ös på läktaren. Han minns gärna i början av säsongen när 50 supportrar slöt upp på bortaplan i Alfta och lyfte HC till seger. Så vad väntar ni på? Kör igång bara! Kongo! Klapp, klapp, klapp! Kongo! Klapp, klapp, klapp! Kongo! Kongo!